Hej allihopa! Äntligen kommer videologgen tema träning upp. För er som har kollat på mina videologgar tidigare, kanske följt mig lite på bloggen, vet att jag lovade att den här skulle komma upp för kanske 2-3 veckor sedan. Men jag har varit sjuk, det har varit tidsbrist och allting däremellan. Men nu, äntligen, kommer den upp. Den här veckan som har varit så har jag dansat måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Det är ungefär 1,5 timme varje gång och det är både modern och nutida dans och ballett som jag dansar. Och är ni lite som mig och har lite svårt att komma igång så har jag ett fantastiskt bra förslag. Starta upp en träningsutmaning med någon som ni känner. Jag har startat upp en träningsutmaning med min man. Och vi lovade då varandra, så här mycket kommer jag att träna den här veckan, det här kommer jag att göra. Och sen tillsammans så bestämde vi bestraffningar och belöningar som man skulle få om man gjorde det man hade lovat. Och den första belöningen som vi har tänkt nu den här veckan, för vi har tänkt ha flera olika för varje vecka, det är att vi ska ge varandra massage om man har hållit träningen en hel vecka. Bestraffningarna har vi på en daglig basis och det är att vi har en hund och jag går med hunden på morgonen och min man går med hunden på kvällen. Och om man då inte håller det man har lovat, då måste man gå med hunden både morgon och kväll. Och så måste man göra det under en längre tid, alltså minst 30 minuter till exempel. Helst kanske 60 minuter eller någonting. Så att bestraffningen också har en effekt när det gäller själva träningen. Och som några av er kanske har följt på min blogg, anledningen till varför jag blev förkyld, tror jag, det är att jag åt lite för lite, fick i mig lite för lite kalorier och så tränade jag väldigt hårt, så då blev jag väldigt förkyld och då var jag tvungen att vila och sen så bröt det ut och jag fick en ordentlig förkylning med feber och ont i kroppen och allting och blev liggande nästan i en vecka. Men nu är jag tillbaka, jag känner mig frisk och jag är igång igen. Tanken är nu också att träningen ska öka för varje vecka. Eller hitta andra sätt jag kan effektivisera min träning på. Min man har nu lovat att inför nästa vecka så ska han till exempel springa 3 kilometer extra, 3 kilometer längre. Och jag funderar fortfarande lite på vad jag ska lägga till. Om jag ska lägga till kanske att jag ska ta ett gruppträningspass på ett gym extra i veckan. Eller kanske att jag också ska springa 3 kilometer som ett komplement till den träning som jag gör. Det här var allt som jag tänkte säga den här dagen med tema på träning. Det gäller bara att liksom komma igång, så är det för mig i alla fall. När jag väl har kommit igång, då är jag i rullning och då fortsätter det att rulla. Men då fortsätter jag bara vara lat och ha ångest över att träna, då tar jag mig ingenstans. Och jag vet en gång för jättelänge sedan, alltså det är kanske snart ett år sedan, så ska jag tvinga mig själv att komma igång igen. Och jag bara tvingade ut mig själv på promenader. Det kändes som jag skulle gråta på varje promenad. Men det var bara att komma igång. Och sen när jag väl hade kommit igång, då blir det ju nästan som ett beroende. Man känner ju att kroppen mår bra av att röra på sig. Så då vill man fortsätta med det. Kommentera gärna om ni har några tips för så här kommer jag igång med min träning och det här tycker jag är bra eller det här tycker jag är mindre bra. Så ses vi förhoppningsvis om en vecka igen. Har inget speciellt tema just för den gången. Men nu var det länge sedan jag visade någon smaskig mat. Jo, så här är det faktiskt. Jag ska dra iväg på 30-årskalas nästa helg. Så jag kommer kanske att göra en liten födelsedagstårta eller någonting. Vi får se. Så kommer jag visa den. Bra. Ha nu en trevlig vecka. Så ses vi snart. Okej, bra, hej då.